Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. ESK bygger upp ett anfall här på högerkanten som ni ser. Det är Micke Olsson som förtjänstfullt tar sig igenom. Micke Olsson, hela försvaret vet om sen skaffar sig Vetla Anna en högerhörna och där klipper Johansson till och kvitterar till 1-1. Sen gör Emil Julén 2-1 för ESK, 3 Stefan Edberg där vi har i paus och här är vi inne i andra halvlekens 63 minut när Daniel Johansson reducerar ytterligare till 3-2. Och då var det bara ett mål som är läge, men sen får Micke Olsson bollen och gör 4 stycken. I flera tillfällen var det ett målsläge som Vetlanda gick upp till och så blev det direkt 2-0 för det läget för ESK. Här är det Jocke Andersson som slår in 4-3 i den 70:e minuten, men strax därefter så får ESK en högerhörna som går till Anders Brun som får in 5-3. Sen kommer ESK igen. Här är bollen fram till Simon Jonsson som enkelt slår in 6-3 för ESK. Och då börjar matchen rinna iväg målmässigt för hemmalaget. Här är det 7-3 med Micke Olsson igen. Och så blir sitt fjärde mål i matchen för att få skottkull. Men Vetlanda får in ett mål till på den här högerhörnan. Så får man 3 chanser. Till slut är det Patrik Johansson som får in 7-4 reducering. Och sen i de andra sista matchminuterna av av tidstillägget så får Rasmus Sjöström en fin på det. Så vi ska 8-4 Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank.